Ja, när vi har såna här tabeller i läxa, då finns det ju flera olika spalter. Det står dagar ovanpå där. Det behöver man inte tänka så mycket på. Det finns en tanke bakom det att man jobbar med en... Man gör den här räkneläxan en gång per dag. Och då gör vi så här, vi räknar ut hur mycket vi får. 1 plus 1 är lika med 2. 2 plus 8 är 10. 6 och 7 är 13. 3 och 7 är 10. 4 och 4 är 8. Och så vidare hela vägen ner. När man har gjort det, då kan man vika den här. Så ska vi se hur man gör där. Jag viker alltså så jag har talen som har räknat på ena sidan. Mina svar på andra sidan. Här kan jag ju behöva hjälpa mamma eller pappa eller stora syskon att rätta allting. Så att det är rätt svar som står här sen. Och så viker jag tillbaka. Och då gömmer jag dem. Så nästa dag när jag tränar, då skriver jag på nästa dag. Och då kan jag själv jämföra sen efteråt så att jag skriver rätt. Så när jag nu räknar här på torsdagen. Ja, 1 plus 1. 2, 2 plus 8 är 10, 6 plus 7 är 13, 3 plus 7, och kanske jag räknar fel här, så säger jag att det är 12 jag tänker fel. Och så räknar jag hela vägen ner och sen tittar jag själv och rättar. 2, 2, 10, 10, 13, 13, 10, 12, 3 och 7, och nej, 10 kompisar, det är 10 som är rätt. Alltså måste jag ju ändra det här. Suddar jag och ändra så att jag har 10. Och så fortsätter vi göra så här varje dag. Varje vardag. Och fredagen här finns med för att man kanske vill göra det på morgonen innan man går till skolan. Lycka till!